När man är nischad på det man gör så bygger man ju mycket kunskap inom det området. Hej, jag heter Kristina Sandmark och jag är marknadsansvarig för Sverige på PostNord Stråfors. Min roll innebär att jag jobbar med säljdrivande aktiviteter där jag arbetar tillsammans med säljorganisationen i att kommunicera med våra befintliga och potentiella kunder för att bidra till ökade intäkter. Stråfors är en nordisk aktör som skapar lösningar för affärskritisk kommunikation, både digitalt och fysiskt. Exempel på det här är fakturor, orderflöden, betallösningar. Våra kunder är ofta stora och medelstora kunder som i sin tur har många kunder och leverantörer och stora mängder data som behöver distribueras. En av våra utmaningar är ju att vi har långa beslutsprocesser och det är ofta komplexa lösningar. Och där är många inblandade i besluten och där vi behöver nå och kommunicera med så många människor som möjligt hos våra befintliga och potentiella kunder. Det gör vi genom en mix av olika strategier och taktiker som vi arbetar med. Där vi både jobbar med bred kommunikation men även riktad, mer specifik kommunikation mot olika utvalda kunder. Ett sätt att nå fram är ju att vara mer relevant mot de här utvalda strategiska kunderna där vi ser en stor potential att få en större affär. Och där gäller det då att arbeta med olika strategier och taktiker för att skapa content och budskap som är mer riktat mot dem och som mer besvarar deras utmaningar. Efter vi hade börjat och kört piloten så lärde vi oss otroligt mycket och jobba på det här sättet. Det blev ett fantastiskt samarbete mellan marknad och sälj och där dialogen är nyckeln i det här. Att vi jobbar tillsammans med insikter om kunden. Det vi gör är inledningsvis då att vi har ett samtal tillsammans med säljaren där de berättar så mycket som möjligt om vilken dialog de har och vad som är viktigt för det här företaget. Till exempel hur hållbarhet påverkar deras beslut. Och sen så skapar vi content som är riktat mot dem där vi också använder deras bildspråk, tonalitet och sätt att prata för att fånga deras uppmärksamhet. Just när man jobbar mer kontospecifikt eller liksom företagsspecifikt så skapar det ett större engagemang från båda sidor. Det skapar också en bra dialog och vi kan dela insikter. Vi på marknaden ser vad som händer digitalt och säljaren kan berätta hur dialogen går och också om vi kan justera budskapet på vägen och inriktningen för att det händer saker hos kunden. Att vi jobbar datadrivet i det här är otroligt värdefullt och viktigt och kan göra att vi kan ta bättre beslut. Men lärdomarna så här långt har ju varit att vi ser en positiv och bra utveckling på flera av de konton vi har valt ut. Men sen ser vi också att det kanske händer lite mindre på andra och då är det också en insikt. Men vi har inte sett någon negativ utveckling någonstans. Utan mycket positiva effekter av detta och som också har lett till ökade intäkter och avtal. Jag ser det som oerhört värdefullt att ha en partner i det här som gör att vi kommer fram mycket mer effektivt och får resultat och får den hjälpen på vägen. Även om vi jobbar kontobaserat även i andra externa aktiviteter så får vi här en effektiv hjälp i att både skapa och distribuera innehållet mot de här utvalda kunderna. Men jag skulle rekommendera Insync för att de har kunskapen kring det här och de är lika måna som vi är och når resultat. Så det här är någonting vi gör tillsammans.